Hej, det här var reservationen. Är allting bra på rummet så där? Ja, gud vad härligt att du lägger sig in. För att det är nämligen så att det kommer börja droppa bajs där från taket. Det har hänt en liten ordryck. Va? Alltså hela teamet står där inne, vi ska spela in. Stryger bara lite. Men vadå, till riktiga gäster? Till dem här upp. Jag är supertrött på den frågan. Ja, men jag fattar det. Och jag var ju så pass taskig mot min fru då, så när vi väl träffades så fördärvade jag ju hennes karriär. Jag visste ju att det var enda chansen var ju att hon slutade jobba. Han kan verkligen spajsa till dem, han feeling. Och det är det som gör det intressant. Och nu är jul igen och julen kommer efter. Hej och välkomna till Hanna och Amandas hotell. Åh gud vad härligt. Sista program. Ja men det är härligt. Eller nej, det är inte härligt. Det är väldigt väldigt tråkigt. Men det som är härligt i det här programmet, det är ju att det lider mot jul. Säger man så? Ja. Jul. Jul. Strålande jul. Glans. Ja. Alltså, men nu är det ju så mycket festligheter, så det är det vi ska laga lite idag. Ja, och då känner jag för första gången att det kommer att vara väldigt mysigt att vara här med oss när vi lagar dem på. Men sen kommer jag också två sportisar, som jag kallar dem för. Jag vet, för att efter jul, vad behöver man göra då? Sporta. Anna Brolin, som är liksom gift med Thomas Brolin. Skoj, det är klart att det inte är det. Nej, men tror att jag trodde det liksom. Anna Brolin är ju sportanker på TV4 och sportreporter. Hon är ju en av de där tuffa tjejerna som är bara ute på fältet, intervjuar Zlatan och sånt. På också spanska och engelska och svenska som kan allt. Ja. Och sen så är det ju då Jonas Björkman som är ju en av våra absolut största tennisspelare. Mm. Men det är intressant att prata med en sportis, en riktig idrottsman. Så här, de har ett helt annat psyke än vad vi har. Men det är roligt också att sammanföra de här två världarna. För de är ju så här, två parallellvärldar men som behöver varandra. Det kan ju bli så att de skiter i oss. Anna börjar intervjua. Exakt. Vi går hem. Det vi ska göra, jo, vi presenterar menyn också innan jag gör det. Så här är det ju. Nu är det fullt av så här glöggpartyn, det är nyårsfest, det är liksom jul hit och dit. Man har lilla julafton, stora julafton, så håller man på sig. Och då kände jag så här, för att man äter ju de här klassiska sakerna, men man orkar bara äta det några gånger. Mm. Det är bara gott första gången. Ja. Så nu ska vi göra två stycken små så här snittsnacks julisar. Dadlar med bacon. Mm, det är jättegott, jätteenkelt. Ja. Och sen så ska vi göra pepparkakor. Ja, det är så gott. Alltså med sån här ost på. Med ostkräm och fikon. Ah. Jättegott. Och sen så ska vi göra julpizzor. Mm. Ja, det är spännande det. Och sen till efterrätt så ska ju du göra en för du är bäst på desserter. Mm. Den ultimata nyårsdesserten. Och då tar man ju lite champagne. Ja, lite bubbel. Eller lite bubbel, vad nu kan vara. Ett litet glas. Och sen så lägger man en glasskula. Och idag har vi liksom jordgubbmarängglass. Ja. Alltså det känns så härligt. Ja, men det känns så härligt. Och då är det liksom mer så att man, det blir en väldigt så här lätt dessert och det vill man gärna ha på. Och så man kan mingla med och man vill sitta ner och nu kommer vi göra det. Ska man omkring med den så här och äter? Ja. Eller dricker den? Nej, men det för känns jag tänkte att man åt det liksom med sked så här vid bordet. Jo, vi ska göra det. Ja. Vi ska inte mingla men då. Man kan så gå omkring och mingla med sin glass efteråt. Skål, skål! Nej, jag skojar, man är min efteråt. Så. Ja. Ja. Det här är en magisk kombination. Ja. Ädelost och pepparkakor. Ja. Mm. Men alltså visst finns det något så här. Alltså jag blir så romantisk kring jul. Och det är så här någon speciell stämning och det är så här... Love actually. Oh, eller hur? Ja. Du förstår precis vad jag menar. Jag förstår precis. Man vill ju att, alltså, att Hugh Grant bara ska komma in här. Det finns något jätteyberromantiskt med att bli kär på julpartiet liksom. Och så är det alltid de här engelska filmerna att så här,
första snöflingorna faller och så man kysser någon så här helt plötsligt. Jag minns faktiskt typ så en av mina första stora kärlekar. Aha. Men när vi typ så här, vi var på dejt, alltså jag kan vara så här 13-14 år. Och så var vi tittade på NKs julskyltning och så började det snöa. Och så kysste han mig. Men jag tycker alltid att det var död, man kanske hade träffat någon och var på någon rolig fest. Och så var det julafton och man tvungen att vara hemma hos föräldrarna. Jag vet. Ja. Skulle man inte ringa då där man var alltså, kär i typ när man var yngre? För det fick man inte göra på julafton förr i tiden. Fick man inte? Ja, men ringde du till en kompis på julafton? Nej, det gjorde man inte. Nej, men däremot så kommer jag ihåg när man började typ med sms'en. Ja. Att det var liksom väldigt viktigt att skicka iväg så jul-sms till kompisar och sånt. Exakt. Och det tänkte jag på häromdagen, att det är lite sorgligt att nu gör man inte det längre. Man har liksom släppt de banden. Ja. Eller vadå, vissa tycker jag är fortfarande skitduktiga på det. Jo, men jag hatar de här alla sms som man bara tjena, hej, jag är en av tusen personer. Så, hej lilla vän står också, så här, så de ska lura. Jag har kämpat ut dadlarna. Och nu så rullar jag in dem. Ursäkta mig. Nästa steg från romantiken. Att ha barn när det är jul. Ja. För de älskar ju det så mycket. Ja, men man får ju uppleva julen igen ju. Nästan som att man vore barn. Och jag känner också så här, för vi hade, alltså jag måste säga så här, vi har ju liksom haft två sidor av julen. Å ena sidan jättemycket och jättefantastiskt som vår mamma och farmor gjorde. Mm. Och sen så å andra sidan ganska uselt, för vår pappa hatade julen. Precis. Så. Det var ju tråkigt. Det var ju jättetråkigt för oss också. För det var ju liksom mysigt och härligt fast en tråkig stämning. Jättegod mat, men jättetråkig stämning. Ja. Så att vi har ju gjort om julen som vi vill själva. Ja. Vi har verkligen fått uppfinna den helt själva om igen. Och vi gör det varje år också. Ja, varje år så uppfinner vi. Ja. I år så hade ni världens sämsta idé, tycker jag. Ja, men då var det så här, Amanda och Alex bara, i år tänker vi att vi ses på dagen och sen är alla ensamma på kvällen. Nej, men ni behöver inte vara det. Jag vill ju vara med er. Jo, det förstår jag också, men vi vill ju vara med er. Men vi tittar så här, tänk vad häftigt att prova det en gång. Men då får ni att resa bort. Det blir dålig stämning. Verkligen, många familjer på julen har ju ganska stillsamt. Jaha. Och det... Det tycker inte jag jättemycket om. Nej, det är ju inte jag. Det kan man få lite ångest av. Ja, man ska sitta tysta, är det det de gör? Ja, bara sitta där och så dricker man saker. Och så äter man någonting. Och så dricker man någonting lite till kanske. Nej. Jo. Du är expert på det där. Då tar man då lite champagne eller bubbel eller vad man nu har. Cava, prosecco, bara bubblar. Ja, och nu har ju då Cartor kommit med en ny som är jordgubb marsipan. Maräng. Som är det godaste av det goda, skulle jag vilja säga. En floater. Nu ska vi göra pizzerian. Amanda, vet du vad jag vill prata med Anna Brolin om? Nej. Vi har ju en sak gemensamt med henne. Mm. Gotland. Ja! Hon är väl inte därifrån? Nej, men hennes man. Men de hade i alla fall ett bröllop i Visby somras. Ja. Som utspel, alltså det var ju så här Visby-drömmen. Det var så här, en kväll på Kallis, en kväll där, wow, så på en äng. Och det var liksom ett väldigt alternativt bröllop. Jag förstår. De gick in till Michael Jackson-låt. Nej! Jo! Hon har ju ett så här jobb som liksom... Min man till exempel skulle ju dö för att... Kan du... Ja, gärna. Skulle dö för att ha. Ja, men tänk dig bara att träffa Zlatan. Prata lite med honom. Det vill man jättegärna. Hon har gjort det flera gånger. De har gjort på två olika sätt. Och då ska jag skiva äpplen. Jaha. Ja. Och sen... När jag har gjort det. Då är det ädelost. Då är det ädelosten och sen ska vi ringla lite olja och ha lite havssalt på. Okej, Amanda, nu är vi klara. Ja.
Nu ska de här in i ugnen. Mm. Jag kommer göra lite sånt här julmys. Mysigt. Eller det doftar gott. Jag går och tänder ljusen och dukar. Dadlarna är där inne. De tjoffar vi in nu. Och sen så kommer gästerna. Så himla mysigt. Mysigt. En helt annan värld. Vi såg ju hur ni sågs här ute när ni checkade in och bara började bubbla direkt. Vi började snacka resultat. Mycket resultat. Nej. Jo. Är det så? Vi lever upp till myten. Ja, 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 och vilkas resultat var det nu ni snackade om? Ja, nu var det mycket superettan här. Ja, det var... Och vad är hammarbyare? Det är fotboll. Det är fotboll. Ja, det är fotboll. Ja. Ja, du är hammarbyare? Ja. Mm. Gud, vad, jaha. Ja, lite konstigt. Är du från Söder? Nej. Jag är ju smålänning egentligen. Ja, precis. Ja. Jag bara, är du från Söder? Vi är från Söder. Vi är från Söder. Hörrni, skål och välkomna. Ja. Innan vi går på tråkigheterna. Precis. Skål. Mm, det var gott. Det kommer jag väcka inom kort. Ja, men det är bra. Mm. Men vadå, du började alltså, då började vi direkt där. Du började med fotboll från början, inte tennis? Ja, fotboll, tennis och hockey. Allt. Men det där som förr vi pratat om, att du vet ju Hanna va? Varsågod, att typ, så, spelar man fotboll då kan man också spela hockey. Ja, men att de ska se att man är inte begåvad. Nej, det vet jag inte om man ska säga. Men det var väl med, ja, med kompisarna spelade och man hoppade med, ville testa allt möjligt. Så blev det tennis efterhand. Fast du har ändå kört mycket dubbel, va? Ja, väldigt mycket dubbel. Ja. Och det är då jag fått tillbaka lite av det här lagspelet. Precis. Mm. För det är ju fantastiskt kul. Det är ju oslagbart att kunna dela glädjen med dem. Har du 9 Grand Slam-titlar? Dubbel? Ja, jag har 9. Titta. Otroligt. Men att du kan det. Det är det. Att du har det och att du kan det. Det känns så här, det är mitt jobb att kolla som Jonas. Två sidor av sport och ni liksom behöver varandra på något sätt. Mm. Är det så? Mm. Ja, absolut, definitivt. Så är det ju. Men kan du alla sporter? Nej. Det är... Du är också multitalang. Det är bara så här, i huvudet du tänker. Nej, absolut inte. Alltså jag har ju ett allmänt sportintresse. Så jag är ju liksom uppvuxen i en supersportig familj, så det har alltid varit en naturlig del. Sen har jag själv, jag var väldigt dålig på fotboll. Jag var bättre på, därför jobbar jag mest med det. Ja, precis. Men jag var inte så bra på det. Däremot så, jag tävlade också i tennis. Ja. Jag har faktiskt fått slå lite backhands med Jonas. Mm. Nej, jag var starstruck. Ja, jag var inte bara. Vad bra. Aha. Hur kom du på sen att du skulle liksom ge dig in då? För det, du har ju, måste säga så här, och det här har du hört 1000 gånger, ett manligt yrke. Jag vet vad du är på. Mm. Men jag älskar att du är där och bara kör liksom. Men vi är ganska många nu. Jag tycker, jag är supertrött på den frågan. Ja, men jag fattar det. Mm. Och jag tycker inte att det är så. För tittar man på vår redaktion så är det nästan 50-50 idag. Men det var väl så när du började och började tänka tanken? Ja, eller jag tänkte tanken, för jag var 9 år när jag tänkte tanken. Jag ville bli antingen prima ballerina, dansa på operan, eller så ville jag bli sportjournalist, för min farbror var det. Så att jag hade en direkt koppling till det. Så att jag... Det är häftigt att ändå så tidigt. Ja, jag var ganska... Ja. Sen så har jag tagit lite omvägar på vägen, men jag hade ändå det, den bilden. Så där, operan var jag tvungen att lägga ner. Det är inte för sent. Nej, eller kör nej. På bara. Visst. Nu har jag jobbat ganska mycket utomlands och där får man ju känna på när det kanske är lite mer mansdominerat. Jag var på någon presskonferens i Manchester där det, liksom, där det verkligen har varit jag och 52 andra, alltså killar. Gubbar. Mm. Eller förlåt, män. Men det kändes som gubbar just då. Och det finns en... Man kan känna då ibland när man räcker upp handen och ställer en fråga så där att vissa tränare ibland kan svara lite respektlöst, kan jag tycka. Typ som att du vet inte vad man vill. Eller skämta bort det. Ja. Och då blir jag skitlack. Alltså då blir jag jätteförbannad. Har du någon gång visat det att du har varit där förbannad? Nej, men jag har kanske ställt någon följdfråga eller ja, svarat ganska rakt tillbaka så att han har förstått. Nej, men jag vill ha ett riktigt svar av dig. Liksom. Mm. Men det är ganska intressant att se hur olika journalister från olika länder beter sig. För att
det är väldigt roligt när man sitter i internationellt sammanhang på ett VM eller något, och det, då sitter ju chilenare och det är peruaner och det är alltså australienser, det är hela världen. Och italienarna, de ställer längst frågor. Nej, det är så. Alltså, de vill prata länge. Ja, men de kan prata i så här ibland 1:30, en minut. Jaha. Nej. Jo. Men har du blivit förbannad någon gång på någon sportjournalist? Det var en fråga. Ja, absolut. På vem då? Ja, det kanske jag inte släpper. Men, nej, men det har man väl, för att allt har ju ändrats ganska rejält. Nu för tiden med sociala medier så kan man ju styra själv vad man vill säga och vad man vill ha för budskap. Så det är ju så mycket enklare. Det är ju så lätt att bli felciterad, och i början av karriären så var det väldigt lätt att man blev sårad i de lägena. Mitt första år i Davis Cup så var det lite diskussioner där om att jag ville spela singel. Jag hade precis kommit in och fått spela Davis Cup. Det var min högsta dröm när jag var liten, att en gång få representera. Och sen när jag väl var där så var det inte att jag ställde krav direkt, utan, men då blev det en ganska stor artikel där, som att jag nästan kräver att få spela singel. Och då det var det, ja, men det blev lite fel. Att det bara var, ja, men man var ju i det läget, så var jag var ju bara så, jag var bara så glad att få vara med, ja, nästan i det läget. Och sen, ja, men det blir att man blir besviken och tycker att det kommer ut fel. Sen så har man ju härdats med vägen. Men Anna, du reser också mycket. Ja, jag reser. Ja, det gör jag. Hur mycket reser du? På riktigt? Nej, men det är mycket. Både inrikes och utrikes. Ja. Jag har ju rest. Jag vet inte. Jag räknade ut det här året att mellan maj och oktober någonting, så hade jag inte varit hemma så att mer än 3 dagar i sträck. På, jag vet inte, 4 månader eller något sånt där. Nej. Jo, så att jag längtar så här. Mitt lyx, det är att få packa upp necessären och ta upp alla nagellack och sätta dem på en och samma hylla i badrumsskåpet och bara, ja, nu är jag hemma. Nu är jag hemma, ja. Men så kommer jag aldrig bli med ditt jobb ju. Jag vet inte, mer eller mindre. Alltså nu, det finns ju grader på resandet. Sen, jag tycker det är roligt, och jag tror att skulle jag vara hemma väldigt många veckor i sträck så skulle det nog börja klia någonstans. Men du har precis gift dig också. Ja, det har jag. Ja. Vi sa det, jag och min man, att ja, men vad bra, vi har varit gifta i 60 dagar, vi har sett 20. Nej. Är det så pass? Nej, det var så. Han, då är man ju fortfarande nykär för dig. Ja, men vi får hela tiden liksom. Det är skithärligt. Ja, vi är supernykära. Nej, ja. Men hur länge har vi varit samma sig? In knappt 2 år. Så. Ja, men då så. Ja, så vi blåste på direkt. Ja. Men han har ett jobb i Finland. Mm-hmm. Så att han befinner sig där och jag i Stockholm eller lite andra delar. Ibland får vi ses i Paris. Ja, men det är ändå romantiskt. Han gillar fotboll också, så då kan jag ju fresta med någon biljett till någon schysst match. Och i Manchester har han åkt efter. Och sen, ja, så att vi får... Och då har ju alla killars drömjobb, så att han är ju ändå... Det är inte så här... Jag ska spela några middagar och vi lagar bara, kan du bara komma? Utan det är verkligen liksom det som... Ja, vilken otur att du ska till Manchester, men då kommer jag. Ja, precis. Jag tror att han är kär i dig. Det är matcherna. Jag var så pass taskig mot min fru då, så när vi väl träffades så fördärvade jag ju hennes karriär. För jag... Nej! Jo, men jag visste ju att det var enda chansen var ju att hon slutade jobba och reste med. Ah. För att det hade aldrig funkat annars. Nej, som att spela inte hinna ses. Det är ju, jag är ju borta förhoppningsvis veckovis då. Mm. Men ibland är det nästan värre i din sits att... Du hinner knappt packa upp på hotellet förrän ni ska iväg på jobbet och sen drar man nästa dag. Nu hinner ju knappt... Det är kort framförhållning också. Det är tempot. Det värsta var när Zlatan gick till Barcelona. När jag gick till Barcelona, då var det hopplöst läge för mig. För då var jag ute på en båt på segelsemester med mina tjejkompisar. Så jag åkte direkt ut till Grinda. Och då så börjar liksom samtalen komma in att jag tror att Zlatan imorgon skriver han på för Barcelona. Anna, då måste du vara där. Ja, okej, vi väntar och ser. Och så seglade vi ut och vi var längst ut i skärgården. Och jag ligger, alltså vi lutar så här och tjejerna står och dricker rosé och kör på. Och jag ligger och pratar liksom en kritisk kemeditis och pratar med Barcelonas presschef i någon form av sån här lutning i bikini. Och så kommer fram till att okej, jag måste landa i Barcelona imorgon. Hyfsat tidigt. Så, och då skrev jag med ett flyg som är vid 6-tiden på morgonen.
Och klockan är runt 7. Det går inga båtar in och vi har inte ens lagt till i Sandhamn ändå. Nej, men då fick jag ta taxibåt vid midnatt till Stavsnäs och sen taxi vidare upp och hämta pass och dator och sen så stack jag bara till flygplatsen. Men min väska kom inte med, så när jag landar i Barcelona så direkt börjar man jobba på en gång liksom. Så står jag där och sänder direkt till sporten klockan 8 och mina tjejkompisar sitter där. De bara, vad försvann hon? Nej, men de sitter på tvn och bara, alltså, Brollan har inte bytt. Hon har inte bytt kläder. Jag hade på mig en svart klänning, för min packning kom inte fram. Så där stod jag i. Så de bara, Brollan på sig samma kläder som i Sandhamn. Så det kan gå snabbt. Så att man måste. Men det är en häftig puls också. Just ja, det är det som är grejen. Du måste dit och du lever liksom. Ja, men precis. Man känner att man lever. Hur många språk som pratar du? Spanska flytande. Och sen klarar jag mig hyfsat på franska och italienska. Och lite portugisiska. Och engelska då? Ja, engelska, precis. Man blir avundsjuk. Det var väl engelska här. Engelska är svårt. Vi måste göra det, Hanna. Ja, det måste vi göra. Vi tänker att du är närmast Zlatan i Sverige. Jag känner också honom. Jag har träffat honom ett par gånger. Ja. Men jag tror Anna har bättre koll. Fast jag är ju, du vet, journalist. Ja, för han tycker inte så mycket om journalister. Ja, det finns. Han är. Hur är han mot journalisterna? Nej, men han är professionell. Sen är han ju som han är, vilket också är charmen, kan jag tycka. Alltså, du vet, ibland så han är Zlatan liksom. Ja, han är Zlatan. Och ibland får man ganska. Får du puls när han kommer när du ska intervjua honom? Nej, inte puls får man. Det man får puls av är att man har någon form av deadline och Zlatan bara kan gå och man vet att cheferna där hemma gärna vill ha eller inte. Det bara han är grinig liksom. Ska se vad som har hänt mig. Jag tycker inte det är så kul längre att titta på när han men du vet när han spelar alltså landslagsmatch med oss. För jag är så rädd hela tiden att han ska vara arg på de andra. De är så dåliga. Men det händer. Jo, han är ju skitirriterad. Alltså, han visar ju inför honom. Gör han det? Han visar det för att. Ja, det gör han. Men han, det som är, de passar inte honom. Gör de inte? Nej, de kan inte. Men om det blir ett fel pass så. Han bara, här står jag. Kom igen nu. Då blir han jättearg. Nej. Jo. Och slåss och så. Men Zlatan är, alltså, han är bland de roligaste idrottsstjärnorna att intervjua, tycker jag. För att du vet aldrig riktigt vad du får. Och du får inte de här klyschorna som man oftast hör. En match i taget. Vi gjorde så gott vi kunde. Ja, men sånt som händer. Vi måste göra fler mål. Men han kan verkligen spajsa till dem om han får feeling. Och det är det som gör det intressant. Ja. Det är det som gör honom intressant. Därför han, alltså, när han säger någonting, det står ju i pressen, alltså, över hela världen. Det är det som är grejen. Och det är inte. Men är det så att vi svenskar inte förstår hur stor han är egentligen? Jo, men jag tror vi förstår hur stor han är. Jag tror han är ju. Vi tror att han är större än man är. Nej, fast jag har alltid så här. När han kom till Spanien, då gjorde de ju uppslag om hur man lagade svenska köttbullar i tidningen. Och det var, de åkte ut till IKEA och man skulle leva liksom. Como en Suecia var det överallt. Alltså, så här är det i Sverige. Så det, svensk mode var det i sporttidningarna liksom. Så det blir väldigt mycket ringa på vattnet. Så att de talar om att han är väl vårt starkaste svenska varumärke just nu. Alltså ABBA, Volvo, Ericsson. Men Zlatan är mest värdefullt. Ja, det är otroligt. Ja, häftigt. Ja. Otroligt häftigt. Vilka världsstjärnor har du träffat som du känner att du har fått puls av? I sportvärlden. Ja, som jag då är otrolig hockeyfantast. Alltså jag älskar all idrott. Men just hockey var ju någonting som jag drömde om att få nästan bli proffs. Så fick jag träffa Wayne Gretzky. Det var ju coolt. Jag fick spela dubbel med honom då i en sån här är pro-am. Är det sant? Du skämtar. Det fanns en tävling i Indian Wells utanför Los Angeles. Och det var häftigt. Det är fru Petra. Ja. Tillbaka till det där. Gjorde ni en liksom
Det var en överenskommelse när ni, alltså nu är vi kära och då får du bli så här. Du får sluta jobba och du får följa med mig. Alltså det fick komma, ja, först. Hon hade ju ett bra jobb och bodde i Stockholm, så det var ju klart att det var inte helt optimalt, men hon kände väl som jag i alla fall, att jag visste ju att det här var helt rätt. Mm. Så jag gick och köpte förlovningsringar. Efter 3 månader så kände jag att kanske lite för tidigt ute. Så att kanske lite väl och redan nu liksom ta fram dem. Så jag höll dem i ytterligare 3-4 månader. Nej, det hade de i fickan typ. Ja, men det var, jag tyckte liksom kanske att jag var lite för het här. Men jag kände ju att det var helt... Det var 3 månader efter första gången jag träffat. Ja, men sen Petra är ju från... Hon är född i Stockholm och hon är ju då uppväxt i Växjö också. Så vi kände ju varandra redan sen vi var 14, 15 någonting. Men nu måste jag fråga en sak då som jag funderar på mycket, eftersom det ofta är killar som friar. När man har köpt den där ringen och så vet man att man ska göra det, fast det är en hemlighet för den andra. Hur känns det? Nej, det var ju... Var det liksom här... Jag lurade ju upp min... Jag hade med mig min pappa i Paris. För jag ville ju vara väldigt romantisk då. Så att jag bestämde att jag skulle gå ner på knä uppe i Eiffeltornet. Oj. Problemet är ju bara att min pappa är höjdrädd. Så, så det var ju lite jobbigt. Och din pappa fick skulle vara med då? Ja, men jag tänkte det skulle vara lite mer okej. Okay, att det skulle inte bli så... Varför skulle vi helt plötsligt dra till Eiffeltornet och upp där eller någonting? Nej, så skulle han misstänka någonting. Hon är otroligt nyfiken av sig. Så, så jag kände ju att om pappa hänger med då kanske det... Ser lite mer okej ut. Ja. Så att, ja, det var kul. Och så åkte du upp och så bara ner på knä. Svarade hon ja. Ja, det hände ju. Men och hur friade din madre? Nej, men det var inte så, det gick inte till så där på traditionellt vis, utan vi började ett samtal i Kroatien på en ö som heter Var, som är en fantastisk ö. Ja, för övrigt. Så vi satt nere på stranden och så började vi, så helt plötsligt kom vi in bara på giftermål och så sa jag så här, nej men jag ska aldrig gifta mig, och Jesper, nej jag ska aldrig heller gifta mig. Så började det. Jag bara, nej men alltså, nej. Och sen så började vi prata om olika bröllop. Jag har inte varit på så många egna bröllop för att mina kompisar har inte gift sig. Nej. På min sida. Jesper har varit på ganska många. Men så jag var så här, jag var lite anti liksom, hela grejen. Så jag var... Men sen 2 timmar senare så pratade vi att om vi skulle göra det, om kanske skulle vara så här och så här. Och så bara tittar vi på varandra och bara, alltså håller vi på och gifter oss? Och då så säger Jesper, vill du gifta dig med mig? Jag bara, ja. Vill du gifta dig med mig? Han bara, ja. Och sen typ tog vi varsin klunk och så bara tittade åt varsin klunk och bara, vad har vi gjort? Så gick det till. Gud, så det var ändå jätteromantiskt. Och sen gick han och köpte någon ring i hamnen som var så här superstor, som inte alls, alla hade den på mig, för vi förlovade oss aldrig då, utan nej, vi ska gifta oss. Så då gick jag runt med en riktigt stor ring så att alla kollade. Och sen några lavasten. Så gick det till. Så det var verkligen underbart. Jag tror att det var tvunget för min del att hända på det sättet. För att annars skulle jag vara lite skeptisk. Men det var perfekt för oss båda. Ja, verkligen perfekt för oss båda. Vi gjorde en sån här tatuering istället. Pusselbit. Precis. Och han har en på den då. Så att det satt jag också med några månader senare och hade tatuerat mig någonting som jag absolut inte skulle göra. Så, ni kan göra så här. Ja. Och så bara sitter de ihop. Går inte att dra isär. Och så roligt tatuering. Så det var inget traditionellt firi kanske. Och inte så traditionellt bröllop. Nej, det var inte. Så det är gemensamma kompisar, så det känns som att jag fick en dos av det här på Instagram. Det var liksom så här, vi hade 150 gäster där och varav alla är ganska så här ute på sociala medier. Ja, så det var ju så. Det kändes som att man var där nästan. Man var med trots allt. Men ja, det var väl kanske inte så supertraditionellt. Vi körde superparty på fredagen. Alla stod på bordet och festade loss. Och sen på lördagen så dansade vi in till Michael Jackson. Så gick vi, eller gick ut och började dansa till We Got The World med Kona Pop.
Och sen körde vi after wedding på Kallis före middagen. Så att folk... Gud, nej. Jo. Värsta partybröllop. Ja, det var partybröllop. Men vad, jag körde after wedding på, alltså, innan middagen, som har fördrink, så var det liksom... Ja, det var, alltså, det var ons på hela, på Kallis. Nej. Och sen middagen. Och sen middagen, så folk stod ju upp liksom och vevade med servetterna till förrätten. Så att det var... Mm. Har ni varit med om något tråkigt inom idrottens värld? Har ni varit med om några tragiska olyckor? Vad är ni ute efter? Vad vill ni ha för snitt? Nej, jag bara tänker att det måste vara ute på vad som... Jag har kollat lite. Okej, berätta allt tråkigt. Det är så ni har varit med om. Men det här med sport, det måste vi prata om. Det är ju farligt. Mm. Alltså, vi såg ett klipp när du blev sparkad i magen för att så här, se hur det är på riktigt på fotbollsplanerna. Alltså så att det är liksom... Berätta vad du gjorde. Nej, men alltså, jättevåldsamt. Ja. Ja, det var inte meningen att det skulle vara så våldsamt. Från något håll, tror jag. Men min tanke var att jag skulle återskapa VM-finalen 2010 mellan Spanien och Holland, och det var ju ganska mycket häftiga sparkar, eller häftiga var de inte, men de var ju hör inte hemma på en fotbollsplan. Så då skulle jag illustrera det. Då tog jag hjälp av thaiboxningsvärldsmästaren Rickard Nordstrand. Tyckte jag var en jättebra idé innan jag åkte dit. Så står vi, så håller vi den så där. Hur, alltså så? Yes. Är ni med nu? Jag vet inte fan. Gick det bra? Det första jag tänker på är liksom bara, helvete, helvete, trosorna och myggan, vad är det som alltså, är det? Ja, precis. Jag hade på mig någon klänning, alltså jag var inte klädd för det där. Nej, jag hade inte kampsportsklädda på mig. Han kör det... inte med dobbarna då i alla fall, förhoppningsvis. Nej, han var barfota. Tack underbart för att ni kom hit. Underbart att ni kom. Ja, men så härligt. Och god jul. Ja, god jul. God jul.